Tjej och boom, välkomna ska vi vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi reagerat på era lag. Så jag la ut på Twitter att ni skulle skicka in era lag och ni gjorde det. Idag som ni vet så är det 10 december, vilket betyder att det är 10:e dagen av våran julkalender. Och dagens bokstav, ladies and gentlemen, kommer vara i den här videon lite längre fram, så missa inte den. I alla fall, by the way, ordet är 20 bokstäver som ni nog vet. Jag har sagt det några gånger nu. Eller orden, det är några ord som håller ihop på ett och annat sätt. I alla fall, jag tänker så här. Vi går rakt över till Twitter för att reagera på era lag, se vilka lag ni har precis innan Footmas. Footmas startar på fredag, förmodligen, förhoppningsvis. Så jag tänker att vi har en video innan Footmas, hur era lag ser ut, och sen så gör vi en efter Footmas för att se hur era lag har uppgraderats med Footmas SPC och så vidare. I alla fall, om ni tycker om den här videon, glöm inte att smasha en fet like och subscribe på kanalen. Om du är ny så hoppar vi rakt in i era lag. Let's go! Okej, boys and girls, här har vi min Twitter. För det första, jag vill bara tacka er allihopa. Vi är snart Twitch, ni kan inte se det här. Vi är snart Twitch partnered, eller vi är det, eller så här. Snart, Twitch måste bara acceptera det. Så tack till allihopa som är inne i mina Twitch streams och sånt. Om inte ni följer mig på Twitch, gå in och följ mig. Och kom in jättegärna i mina streams, för vi chillar och öppnar packs, kör weekly rewards, kör weekly, gör allting på Twitch. Så kom jättegärna in på mina Twitch streams, jag heter RamboyPlays där. I alla fall, jag tweetade ut här och skrev: hur ser era FIFA 20-lag ut hittills innan Footmas startar? Skicka in till min video. Så vi ska ta och kolla vilka lag ni har skickat in. Så ska vi se vad ni har för lag helt enkelt. Okej, den här kommer inte jag öppna för att det är en länk. Men i alla fall, vi har Neymar, Mbappé. Det här är ett fint lag. Victor Malm, ni vet vem Victor Malm är förmodligen. Han är tung, tung grabb. Vi har Edin, my man Edin. Vi har Dele Alli, Pep Guardiola. Vi har Nio Martinez-kortet, nice att se. Jag spelar faktiskt med honom när jag gjorde playreviewen av Di Maria playreview. Så jag tyckte om honom ganska mycket, eller han var helt okej. Vi har Pep Guardiola, Promes. Vi har Paulinho. Jag älskar Paulinho också. Vi har Piqué, Eden Militao. Det är ett fint lag alltså. Jag gillar inte Dele Alli så jättemycket, så han hade förmodligen uppgraderat. Resten av laget gillar jag. Och det ser nice ut faktiskt. Det ser nice ut. Okej, min inspelning slutade spela in, men vi är live igen, om man säger så. Vi har my man Tibbe som kommer med sitt lag. Vi har Werner. Fan, vilken dålig bild. Vi har Werner. Vi har Gnabry, Semedo, Piqué, Rio Ferdinand. Alltså jag ser Piqué och Rio Ferdinand typ varje lag jag möter, eller någon som skickar in till mig, känns som. Vi har Neymar, den nya vänsterbacken från Frankrike. Jag vet inte om hur bra han är egentligen. Pep Guardiola, Tolisso. Decent lag faktiskt. Vi har my man Finken, kommer med denna. Skickar så många fucking olika bilder. Okej, 4-2-2 in game. Prova på nya spelare, skriver Archibalds. Han kommer in med det här laget. Okej, my man har Politano, Eder Militaro to the final. Och Van Dijk in form. Holy shit, den backlinjen. Ingen gör mål mot den här backlinjen. Okej, och om du släpper in mer än ett mål per match, då måste du börja spela Fortnite igen. Nej, men i alla fall, vi har Walker högerback. Vi har Roberto Carlos, Lampard, nej, det är Gerard menar jag, sorry. Vi har Gerard. Jag vet inte riktigt om Gerard hade varit någon spelare jag hade spelat med. Vi har en Neymar, Mané in form, och den SPC:n. Och så har vi Zola, jag tror det är Zola. Det är ett fint lag faktiskt. Jag hade förmodligen tagit ut Gerard här faktiskt. I alla fall, nästa lag vi har. What the fuck är det här? Kolla på den där! Kolla på den här! What the fuck har jag gjort här? Peep the manager, gotta finish the... I'm fucking... Kolla vad han har gjort här! Vänta, titta, han har lagt till mig som tränare. Kolla chatten. Fucking troll alltså. Okej, vi har så. What the fuck är det här? Okej, Arnles kommer in med Politano, Nainggolan, Guardiola, Aubameyang. Ut med Overmars. Ut med din vänsterback också. Men annars ser det nice ut. Jag tar in Mendy, kör Aubameyang på dålig kemi, på 8 kemi eller någonting, och ha en annan vänsterrytter. Skaffa Neymar, okej? Okay? Vet du vad? Du har inte råd med Neymar. Skaffa en annan vänsterrytter än den här jävla ruttna Overmars. I alla fall, Jeppe Gamer kommer med det här laget. Vi har en, ni ser inte det här, men hans yttrar är, vi gör så här istället. Vi gör så här istället, ni ser den härifrån. Han har Bale, Semedo, det är en fin backlinje här också. Det är ett decent lag helt enkelt. Jag vet inte hur bra Benzema är. Tror inte jag hade själv spelat med honom. Men jag gillar laget faktiskt, jag gillar laget. Kolderitz, vi gjorde precis en play review på hans konto. Vi gjorde
Video Di Maria Player Review. Och jag gillar laget faktiskt. Jag spelar med det här laget själv på hans konto. Och det är ett riktigt nice lag. Det var vi som packade oss Esebio på hans konto, boys. Okej, okay? Tänk på den. Damn. My fucking man, Ozzard. Ni vet säkert vem Ozzard är. Vem fan subbar inte på Ozzard? Han kommer in med sitt lag. What the fuck är det här för lag? Han har 1,5 mille. Han har Abraham. Han har Pulisic. Walcott 77. Oxlade Chamberlain. Madison. Så här. Vet du vad du borde göra? Radera klubben. Okej. Okay. Radera klubben. Och sälj dina coins. Egentligen, vet du vad? Du kan ha kvar det här laget. För oavsett vilket lag den har så, kan det, så kommer det inte gå så bra i weekly. I alla fall, jag vet om han trollar, om han är seriös. Jag har ingen jävla aning. Med David Luiz alltså. Ja, okej. Vi går vidare. Vi går vidare här. Vi går vidare bara. Stefoli, Ulrik, my man. Kommer in med Ben Yedder, röd inform som jag packar på hans konto. Politano. Martinez gillar jag, jag har testat honom. Gaye om man ska säga honom. Jag har ingen aning om man uttalar hans namn. Socrates, Promes, vi har Tagliafico. Jag gillar din backlinje också. Helt fint. Din nästa uppgift kan vara din högerback. Men det finns inte så många högerbackar från Serie A. Så det blir lite svårt. Men annars gillar laget faktiskt. Och det ser nice ut, jag gillar det. I like. Och by the way, dagens bokstav är L. Så ordet är 20 bokstäver och dagens bokstav är L. L. Deep Suleiman kommer in med det här laget. Vi har Sissoko, Nainggolan, Griezmann, Pep Guardiola, Eriksen, Aubameyang. Det här är också ett fan jättefint lag. Jag hade inte sört med Griezmann, okej? Okay? Jag gillar inte Griezmann. Jag kör själv med Gameiro. Jag tyckte Gameiro var bättre än Griezmann. Gameiro Scream då. Scream. Jag gillar inte Griezmann så mycket faktiskt. Okej, okay, Gunnar kommer in med det här laget. Torreira. Jag vet inte hur bra Lacazette är just nu. Så här långt in i spelet. Garincha är fucking beast. Garincha är en beast. Han är så bra på det här spelet. Det är helt sinnessjukt. Sen har han Varane, Mendy. Jag älskar backlinjen. Jag gillar din målvakt. Jag gillar laget. Men kanske typ nästa uppgradering kan vara din striker. Som är Lacazette, vad jag tycker i alla fall. Men jag gillar laget annars. Det är 150k. Går att uppgradera Lacazette förmodligen. My man Nöje kommer in och skriver tack för Van Dijk. Vi packade röd Van Dijk. Eller inte röd Van Dijk. Vi packade inform Van Dijk på hans konto. Tradable. Så han lyckades sälja honom och få in en Ronaldo i sitt lag. Vilket ser jävligt nice ut. Han har en Golan Balotelli flashback. Kanske behöver länken till Polita. Jag har ingen aning varför du kör honom där. Men Rijkaard, Ben Yedder, Mendy, Lenglet, Ferdinand, Semedo, Ter Stegen. Det känns som att allihopa har typ samma backlinje. Det är sjukt alltså. Jag ser samma backlinje i varje lag typ. Men det är den backlinjen som är bäst det här året typ. Så ja, jag vet inte, jag gillar Politano. Men som sagt, Balotelli, vet inte fan. Eller Rijkaard också. Snart dags att uppgradera. Efter Futmes kanske. För efter Timo Weir så är Balotelli inte tillräckligt bra alltså. Och inte Rijkaard heller. Vi har Samuel också som kommer in med Benzema. Jag själv gillar inte Benzema. Ni kanske tycker annorlunda. Jag vill inte se Benzema. Okay? Jag vill inte se Benzema i rätt lag. Nej, men han är för seg och så här. Det är en onödig SBC att göra, tycker jag. Sissoko, Sané, Guardiola, Willian, Vardy. Laporte kan du uppgradera. Laporte är helt okej, okay, men han har för lite pace. Om du vet vad, om du har skugga på honom, kanske han funkar. Sané är bra, Sissoko är bra, Guardiola, Willian är bra. Hela laget. Det är inte jättemånga lag som jag inte tycker om som ni skickar in till mig. Mata, nej. Jag kan inte se Mata. Och sen det är vänsterback. Vet du vad? Skaffa Robertson och skaffa in Kyle Walker eller Cancelo i det här laget. Och sen så skaffar du bara typ en annan cam istället för Mata. Men ja, det ser fint annars. Oh my god, no way. Han har Ronaldo röd inform. Oh shit. Vet du vad? Du har 400k. Vad i helvete gör de här två mittbackarna här? Du har förstört hela. Du har Ronaldo och du har disrespektat hela videon på grund av att du har de här två mittbackarna. Okej, okay. Vet du vad? Du förtjänar inte Ronaldo efter det där laget. Efter jag såg det där laget så förtjänar du inte Ronaldo längre alltså. Okej. Okay. Nej, dina mittbackar, om du tycker om dem, om de funkar för dig, kör dem. Men jag själv hade kört förmodligen Eden Militao eller typ en Lenglet eller typ en Varane eller Ramos förmodligen. Men
du bestämmer vad du vill göra. Och du vill säkert ha Son på kemi också. Men jag, hade, jag gillar inte det mittbackar. Det är många icons ni skickar in alltså. Ni har gjort för många baby icon SPCs alltså. Fy fan alltså. Boys, chilla med SPCs. Chilla med SPCs. Road to the final. Eder Militao. Beast. Goat. Okej. Okay. Pires. Funkar inte. Petit. Funkar inte. Inzaghi. Funkar inte. Han här. Funkar inte. Okej. Okay. Dags att skaffa en ny cam. En ny striker. En ny högerback. Okej. Okay. Semedo. Striker kan du skaffa typ en... Vet du vad? Pires också. Så jag Pires. Ut med honom. Ut med honom också. Men... Ja, du kan inte spela med de här. Inte i Weekly. Inte i Weekly. Okej? Okay? Inte i Weekly. Vi har det här laget som har skickats in till oss. Vi har Dembele, Benzema, Felipe Andersson, Sissoko och Griezmann. Alltså det är samma lag. Alltså det är typ som att jag reagerar på samma lag om och om och om. Samma lag igen typ. Vi har en Pirlo dock. Vi har en Son, Gay, Mané, Mbappé, Messi, Robertson. Vet du vad? Det här gillar jag på grund av att anfallet. Ditt anfall, dina offensiva spelare älskar jag. Okej? Okay? Messi, Mbappé, Mané och Son. Om inte du gör minst 5 mål per match. Dags att radera sin klubb. Okej? Okay? Han också... Ej, han heter Rami. Kolla vilken legend. Erik kommer in med sitt lag. Kan ni ha... Ej, kan någon ha något annorlunda... Kolla. Alla har samma backlinje. Det är helt sjukt. Här har vi en annan backlinje. Annorlunda backlinje. Benzema, Griezmann. Aubameyang, Lacazette, Sissoko, Vidal. Ferdinand, Florenzi, Gomez, Alisson. Här. Robertson. Okej, okay. Dags att skaffa Robertson. Dags att skaffa Robertson. Resten gillar jag. Resten av laget tycker jag om. Om du har råd med en De Jong, skaffa De Jong. Men annars ser laget jättefint ut faktiskt. Jag gillar laget. Samma backlinje igen. Men han har Mertes i form. Han har De Bruyne's nya Champions League-kort, Morales. Nainggolan's inform, vilken är... Alltså, Nainggolan, jag älskar Nainggolan. Jag har alltid älskat Nainggolan. Varje FIFA. Så har vi den här OP-backlinjen som alla andra har också. Jag hoppas du har packat Hazard. För det hade varit nice. Okej. Okay. För sen nästa lag. Den här bitbacken alltså. Fy fan. Jag har hört bra grejer om honom. Jag har hört riktigt bra grejer om honom. Dign. Lacazette. Kanske borde uppgradera Lacazette. Martial snart dags att uppgradera också. Men resten av laget tycker jag om faktiskt. Dembele funkar alltså riktigt bra. Jag har fortfarande Dembele i mitt lag. Så Dembele rekommenderar jag för er som inte har skaffat, som behöver en högrytter från Frankrike. I alla fall vi har Neymar, Mbappé, Vieira, Messi, Uff, som länkar till Zanetti, Mario Ferdinand, till Van Dijk och De Gea och Robertson och Kanté och Mané. Road to the final. Jag hoppas Road to the final Mané är untradeable och du har packat honom. För det finns inget bättre än att ha ett untradeable kort i sin klubb som man inte behöver oroa sig om priset, som kan få upgrades. Det är det bästa som finns. Sen har Vieira och Kanté spelats bäst att få CDMs förmodligen. Hela laget sjukt mycket. Neymar, Beast, bästa spelare i spelet. What the fuck är det här för skit? Köp Zlatan. Ja, köp Zlatan och kör som målvakt, okej? Okay? Okej, okay, Erik kommer in med det här laget. Åh, det här laget är fint. Du behöver en högerback. Du har Ter Stegen. Men Ter Stegen på 7 kemi funkar nog ändå. Du har en Son, en Hullit, en Eusebio. Hela laget. Du behöver en högerback. Vilken högerback finns det? Jag hade kört Walker. Kyle Walker förmodligen där. Och kör Van Dijk på 8 kemi. 8 kemi Van Dijk är typ... Det är samma sak. 8 av 10 kemi, typ same shit. Ingen skillnad. Nästa lag. Åh, jag gillar. I like this team a lot. Okej, okay? A lot. För vi har en Daglish, vi har en Ben Yedda. Och så har vi Mbappé. Vi har Röd Mahrez, Wijnaldum, Kanté, Cancelo, Rio Ferdinand. Backlinjen, finns ingen bättre backlinje typ. Och sen har vi fina röda informs. Du har lite röda informs. Du har lite olika färger. Du har en Champions League Kanté. En lite informs. En Mbappé. Jag gillar laget. Okej. Okay, vi har... Okej. Okay, han här har jag inte hört ett skit om. Så jag vet inte fan om han är bra eller inte. Men om han funkar för det har kvar honom. Rashford. Lacazette. Dags snart att börja uppgradera från dem. Eden Militao. Sissoko. Cancelo. Roberto Carlos. Förmodligen från Footswaps.
Dembele. Jag gillar laget ganska mycket faktiskt. Vet du vad? Skaffa Ter Stegen om du kan. Kan du få in Ter Stegen på ett sätt och typ Lenglet? Det hade varit nice. För om du skaffar Ter Stegen och Lenglet så får du bra länkar med Sissoko, med Lenglet, Sissoko och Ter Stegen. Då är han här på 8 kemi istället. För att jag tror Ter Stegen är stor upgrade för dig. I alla fall, får se i det här laget då. Det här laget gillar jag. Konate. Det är inte många som har, jag har inte sett så många som har skickat in Konate. Vad har du för vänsterryttare? Jag hoppas du byter in någon. Byter in Inform Promise. Okej, Timo Drews är bra. Timo Drews Martinez är riktigt bra faktiskt. Han är faktiskt jävligt bra. Så om du behöver en lite billigare, eller billigare, jag vet inte hur vi kan gå för, men en striker från Serie A, Donny Martinez. Jag rekommenderar honom. Jag har testat honom. Han är ganska bra faktiskt. Han gör jobbet. Vänsterryttaren byter in Inform Promise. Funkar. Rosellion, Konate. Din målvakt, vet du vad? Skaffa Ter Stegen. Exakt, skaffa Ter Stegen. Han här behöver inga mer länkar. Skaffa Ter Stegen och det är ditt lag är klart. Nils, kom in med det här laget. Vi har... Lucas Moura funkar. För han är jobbig att möta mig själv när jag spelar med. Jag tycker inte om honom. Gattuso, sådär. Dags att uppgradera honom snart kanske också. Hullit, jag gillar Hullit. Promise gillar jag. Griezmann är inte jättestort fan av. Men om du kan få in en Ben Yedder i form, eller Ben Yedders vanliga istället för Griezmann, för jag tycker Ben Yedders vanliga är bättre än Griezmann, så får du lite coins över också. Lucas kommer med det här laget. Okej. Hullit, David Villa, let's go. Och som länkar upp med Herrero, vet fan vad han heter. Guardiola, Ramos. Jag gillar röda inform med Robertson, grattis på den. Politano. Jag gillar laget. Det är inte jättemycket, det är inte mycket du kan uppgradera med det här laget, men Ter Stegen. Jag gillar Ter Stegen. Ta in en Ter Stegen. Okej. Okay. Här har vi en okej. Okay. Jag gillar Desai, eller Seedorf, Mbappé, Ben Yedder, Carvajal. Jag har Carvajals röda, men jag har inte hunnit testa honom än, så det ska bli intressant att testa honom och se om han är bra. Nästa lag ser fint ut. Inte jättemycket du kan uppgradera. Jo, Ter Stegen, in med Ter Stegen och ja, du måste få in Ter Stegen i det här laget, säger jag bara. Griezmann, inte jättestort fan av, som sagt. Frippe, kommer du med det här laget? Vet du vad? Det här laget respekterar jag. Okej? Okay? För du har annorlunda spelare. Men jag märker att du har säkert kul med det här spelet. För du har spelare som inte många använder. Och Kocha, jag gillar inte honom så mycket. Men det är en rolig spelare, för han har 5-star skills. Tyson, Brasilien, länkar med Neymar och Okocha. Du har SBC'en här, League SBC'en. Annorlunda spelare, han är faktiskt jävligt bra den här killen. Jag har mött honom några gånger. Och han är ganska jobbig att försvara mot. Trippier, inte många som använder, men han ser bra ut, han funkar. Lenglet gillar jag, Ter Stegen funkar. Du har lite OP-spelare här. Du har lite Neymar, vilket min favoritspelare på det här spelet. De Jong, Rosellion, Konate. Jag gillar det här laget, Casemiro, jag respekterar det här laget faktiskt. Ludvig kommer in med det här laget. Uppgradera dina AirPods till nya AirPods. Och din iPad måste uppgradera sina nya dator. Ditt tangentbord, jag rekommenderar det här tangentbordet. Det kan du uppgradera till. Och sen skaffar du en annan musmatta också. Skämt åsido, bäst. Vi har Fabinho, David Villa. Vilket fucking lag. Det här är ett snyggt lag. Ett fint lag. Kappa kan du uppgradera. Nej, du behöver inte alls länka till David Villa, för du har den här länken. Du kan uppgradera till typ Semedo. Semedo kanske du kan uppgradera till. Just det, tycker jag. Eller Eder Militao kanske också. Du kan få in honom om du har råd med hans Road to the Final. Till er jag har rekommenderat nya spelare åt. Eller så här, byt ut så här. Om ni tycker om de spelarna som ni har, fan, byt ut dem. Lyssna inte på mig, för jag är inte direkt så här. Om ni tycker om spelaren, ha kvar honom. För många har sagt till mig, byt ut Gamero. Men jag själv tycker om Gamero, ha kvar Gamero. Förstår vad jag menar? Jag hoppas inte den här videon blev alldeles för lång. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och glöm inte att subscribe på kanalen om du är ny. Och om ni vill se mer sådana här videos där jag reagerar på era lag, tumme upp så jag vet det. Och följ mig på Twitter och Instagram så ni inte missar nästa gång när jag frågar efter era lag. För jag tänkte göra en sån här efter footmask för att se era upgrades och vad ni har för footmaskort och så vidare. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Ses vi igen imorgon. So you say Palestina, get free from the Nina. Via Palestina from the Nina. For all I done something that you better do. You vet ni how the tough fucked up with dunya. So you better burn free of Palestina.